Så som fan. Så har vi. Sätt in en 5 kvar. Lycka till nu då. Japp. Gud. Fem. Ja, kör vi. Kom igen då, kom igen. Kom då. Yep. Oh yeah. Ah!
1. Lycka till. Tack! Aha, och Alexander ligger under med 0,03. 300 delar. Ja, 300. Hej då. Bra, hej. Vänta. Och 5 sekunder kvar där. Alltså pinnen ligger ner. Tack. 3. Håller oss på banan. Varsågod. Tack! Helvete vad hårt. Ja, kom igen då Henrik! Juhu! Ja! Whoa!
jävla galt i början nu. Dags! Ja, kör vi sista. Yep. Sista rycket. Jag behöver gå tillbaka. 10 sekunder. Japp. Kör sig in i helvete. Lite till. 3, 2, 1. Lycka till. Ja, vi gör! Oh.